Hallå? Nej. Och den här gången gick det bra, va? Hallå? Ja. Och då kan man gå tillbaka och säga, nu har det funkat, ja. Rätt som en plätt. Så här skriver Rasmus, 7 år. Vem är bäst, tjejer eller killar? Och det här är ju känsligt, så att för att det inte ska bli fel så ska jag svara på den här frågan tillsammans med Gudrun Schyman. Välkommen. Tackar. Om kvinnor hade bestämt, då hade vi inte haft krig. Ja. Jag tycker faktiskt att tjejer är bättre än killar. Tycker du det? Jaha. Det är ganska ointressant egentligen. Ja. Det viktiga är ju att förstå att vi är lika mycket värda. Precis, för att män och kvinnor är ju bra på olika saker. De biologiska skillnaderna gör att män är bra på arbetsmarknaden. Och kvinnor är jättebra och bättre än män på många saker. Det är ju inte så att kvinnor eller tjejer har någon städgen på något sätt som gör att vi är mer lämpade för det. Fast man är lite bra på olika saker genetiskt. Inte genetiskt. Biologiskt? Inte biologiskt. Biologiskt så är killar lite bättre på kanske att bestämma. Att tjejer är bättre. Nej, det ska ju vara jämnt fördelat. Jämlikhet. Absolut. Mellan könen. Jag är inte kön. Könen. Jag tycker lika lön för lika arbete. Ja. Problemet är att det blir ju inte lika arbete med allt man ska sminka sig och allt snicksnackande och att sexa är på väg till kopiatorn. Alltså, den här ordningen om att vi ska vara så olika utifrån kön och att män ska ha mer maktinflytande, den idén har ju funnits i våra samhällen i tusentals år. Miljoner. Ja, det vet jag inte. Att rent objektiv så är ju män är ju starkare. Det handlar ju väldigt lite om muskelstyrka. Absolut, för man har ju vapen. Det kanske inte är muskelstyrka som är det viktiga, utan det är här som det handlar om. Det är lätt att säga om man är det svaga könet, eller hur? Stefan har antagit ett vad om fotbollsplaner. Bålsportnax. Det var jag nöjd med. Nu ska det handla om fotboll och det känns jättekul att ha en legendar bredvid sig. Thomas Nordahl, välkommen. Tack så mycket, vad kul. Får fotbollsplanen skilja i storlek? De skiljer faktiskt i storlek, men det finns ju vissa bestämmelser. Och ska man spela i de högsta serierna i Sverige så måste planen vara minst 65 meter bred och minst 105 meter lång. Mm. Och så finns det naturligtvis rekommendationer om maxi-storlek också. Mm. Och då får den vara 75 meter bred. Mm. Och 110 meter lång. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och lite till kanske. Och så hade vi 5 meter på den leden. Ska vi bara känna på det också? Känna på det också. 1, 2, 3, 4, 5. Det blir ju 5 gånger 10 meter. Det är ju 50 kvadratmeter. Nej, det kan ju bli så långt som 10 meter på bredden kan det ju bli. Ja. Och 5 meter längre, alltså, men 10 meter och så gånger 5, det är alltså en hel del. Men det blir ju 10 meter på bredden i 110. 10 där och så 50 kvadratmeter. Nu är du fel ute igen. 500 kvadratmeter. Ja. Det är rätt mycket. Ja, hur mycket blir det egentligen? Rätt svar 1425 kvadratmeter. Som vi skulle kunna använda till annat. Till exempel 75 studentlägenheter i bottenplan och så 4 våningar på det. Och där har vi ordnat bostad åt 356 studenter bara på Norrköpings idrottspark. Och vilka bra platser de skulle få. Va? Och vad dåligt de på sponsorläktaren skulle se. Så dåligt skulle de se sponsorerna. Jättedåligt. Jag tycker att man ska kvotera in kvinnor i arbetsmarknaden. Ta flygvärdinnor. Det är bara snygga tjejer. En feministisk land, där ska det vara en lag att flygbolagen måste även anställa fula kvinnor. Det är ju männen som bestämmer i samhället. Då måste ju vi vara bättre än objektivt. Den föreställningen att män är
mera av 100% i människa. Och kvinnor är någonting som är lite mindre. Alltså, kvinnor är ju ofta lite mindre, kortare. Det intressanta är att i parrelationer så ser vi ju ofta att männen är längre och kvinnorna kortare. Mm. Att man väljer så. Man kan inte välja sin längd i och för sig. Nej, men man väljer partner. Man föds inte till kvinna, utan man blir. Exakt. Man föds inte till kvinna. Man föds till man. Kvinna föds till kvinna. Så kan man ju operera sig och... Så Rasmus, hoppas du har fått svar på din fråga. Det viktigaste är att vi män inte börjar förakta kvinnor. Måns! Måns! Ska vi kolla på två igelkottar de porrar sig? Ja! Ja, igelkottar! Ja, wow! Oj. Vi går vidare i programmet. Det har blivit dags att påannonsera ett av den här säsongens kanske mest hårresande inslag. Med risk för att verka spekulativa att vi frossade människans lägsta drifter har vi ändå tagit beslutet att visa det här. Det ska handla om hushållsbudget. Vi har fått en fråga från Nils, 21 år i Köpenhamn. Vad ska man äta för att leva så billigt som möjligt och fortfarande få i sig allt man behöver? Är det till exempel 20% potatis, 1% olja och 79% grus? Vi säger välkommen till Agneta Kjellman, dietist. Tack så mycket. Vi vill alltså veta det absolut billigaste man kan käka och ändå må bra. Mm. Nils, han har rätt. Det går jättebra att äta potatis. Det är billig mat. 1250 gram potatis. Mm. Och du behöver ha lite fett i dig också. Så att jag har tagit olja här, rapsolja. Mm. Sen har vi lite sill. Med tanke på att vi behöver en del selen i oss. Fiberhavregryn. Jag tänkte att vi behöver ha lite fiber också. Mm. Morötter, två morötter. Sen behöver vi lite mjölk. Drygt en deciliter linse. Och det här kan man alltså käka varje dag resten av livet och må som en prick. Ja, det kan man göra om man är man mellan 18 och 30 år. Mm. Och hur mycket kostar det här kalaset då? Ja, det kostar bara 22 kronor. Den dyraste av de här ingredienserna är sillen. Men den kan man å andra sidan byta ut mot i stort sett vilken fisk som helst. Och därför är det viktigt att man blir bundis med fiskare. Tackar, tackar. Okej, det är inte märkesfiskar, men gratis. Då börjar vi byta här, då tar jag bort köpesillen. Ja, och sen så lägger jag en sådan. Då är vi nere i 15 spänn. Skönt. Men det finns andra sätt att få ner priset på maten ytterligare. För det finns ju saker i naturen som går att käka och som är helt gratis. Som bara är att plocka gratis. Ha? Du tänker ju rätt men också fel för att det kostar lite att ta sig ut i skogen. Till exempel en bussbiljett. Ja, men naturen behöver inte vara skogen. Nej. Det finns ju grejer inne i stan. Ja, jag heter Ingvar Kranscher och är överlevnadsinstruktör. Kommer från Karlsborg i Västergötland. Vad finns det att äta så här mitt inne i stan? Just här är det väldigt svårt. Det finns bara lite blommor här. Det viktigaste är egentligen överlevnadssituationen att man håller igång magen med något. Om man så äter lite grus. Men vänta, kan man käka lite grus? Det låter ju inte någon vidare. Nej, det gör det inte, men det är bättre än ingenting så att säga. Så det mesta som är grönt går ju att äta. Men som sagt, det gäller att det inte är giftigt bara. Det var lite syrligt. Mm. Finns det några djur att fånga så här som man kan smaskäta? Till exempel att man kan tänka sig att äta myror? Myror går jättebra, men då ska du ha stackmyran. Och äggen går också att äta. Men man kunde ju också äta gran. Jajamän. Så att en myrstack, ja, där kan du äta allt. Det är bara att skeda upp. Ja, det... De är skyr det där sista slaget väldigt lätt. Här har vi nässla. Här är delikatessen. Och det är en av de få vilda växterna jag tycker när man äter den rå i mängd att den blir jag mätt av. Maskrosen. Jag vrider av den så. Och den smakar lite honung. Jag har aldrig ätit kastanjen så här faktiskt. Och fy. Men väldigt bäsk, ja. Mm. Björk. Det är en björk, ja. Hundkex. Hundkex, är det detta här? Ja. Och det är roten jag äter på hundkexet. Det är kanske naturens egen morot det här då. Ja, det kan man säga. Det är nästan det godaste vi har hittat idag tycker jag det ser ut som. Ja, men den är väsk också.
Den vrider jag och rycker till. Man kan ju få lite problem med parkförvaltningen om man börjar äta upp stansfåglar. Jag får göra vissa saker i en överlevnadssituation. Och det blir jag inte bestraffad för. Det säger att Anders här, att han stukar foten. Ja. Och det är inte lönt att rädda honom. Hur kan jag äta upp Anders? Ja, nu är du inne på ett mycket etiskt område. Och visst kan jag göra det. Ja, man ska ha provat allt annat innan. Ja, det får man nog säga. Sopor? Kan man käka soporna? Visst, det kan man göra. Det är ju faktiskt sallad.